Hej och välkomna till veckans idolduell som står mellan mig och Mr. Potato Head. Ställ dig med fingertopparna i mattan. Fight! Ja, yeah, det är 1-0 till grön. Alltså det är så jävla, det gör ont. Det kollar på han. Han är jättefint snöjt. Ja, det är 1-0 till grön. Vi kör andra ronden. Fight! Ja, yeah, det är 2-0 till grön. Det betyder alltså att grön vann första matchen. Fight! Ja, yeah, det är 1-0 till grön. Congrats. Jag tror att du var något i alla fall. Vänta nu, så att jag vann för att hon gav upp. Fuck this shit. Kan jag få vinna ärligt någon gång? Okej, jag vann på VU. Alltid något. Ekman, vad sparkar bra!